rasar. Fortfarande då Liljeblad. Sen har vi smurfarna på femte och sjätte platsen just nu. 31 alltså i ledningen. Det är Tobias Wenderoth före Roger Bergqvist. Ja, frågan om Bergqvist kan hitta på någonting där. 35 man. Nej, det är Robin Gustafsson. Bergqvist har i alla fall den slätaste stormen hittills idag. Ja, ett mycket fint nybygg utav Roger Bergqvist. Liljeblad då på en fjärde. Ingen med där bakom. Jag har fått en lucka de fyra. Och Bergqvist försöker komma på in i kanter utan Svenderoth där borta i långböjen. Men Svenderoth håller fortfarande emot. Svenderoth då fortfarande i täten. Robin Gustafsson. Ja, i en sak. Det är ju inte någonting jag uppskattar att se. Han är en fantastisk målåkare annars. Där gör han ett misstag. Robin Gustafsson. Liljeblad försöker komma på in i kanter men lyckas inte med det. Fortfarande Svenderoth när han går ut på sista varvet. Då Bergqvist. Frågan är om han kommer hitta någon första nu. Provar ut i kanter. Svenderoth vet precis vad det är som gäller där. Han håller in i kanten då. Sladdar på sig lite väl mycket. Bergqvist försöker komma på in i kanten. Men det är fortfarande Svenderoth som håller ledningen där borta. Ja, kommer Robin Gustafsson försöker göra en track på in i kanten. Kommer Liljeblad på insidan utav Robin Gustafsson. Liljeblad upp på tredje platsen. Gustafsson håller emot igen. Kommer ner för backen och håller fortfarande tredje platsen. Fortfarande Svenderoth. Bergqvist. Gustafsson. Så får du ta dem i mål, Evi. Jajamän. Sista kurvan har vi målsträcket här över mellan staketen där. Och vi har då nummer 31 Tobias Wenderoth som plockar hem första sexpoängaren idag. Andra